har verkligen lyckats med flytet, alltså smooth, smooth butter eller vad man kallar det för, är definitivt mycket bättre än vad det var förut. Men sen har vi det här med paradgrenarna som jag filmar i HD liksom, med den högsta upplösningen. Det är ju liksom bara att glömma. Varför det? För att de har misslyckats med den kodeken uppenbart, för att den laggar. 720 går bra däremot. Ja. Så kameramjukvaran är inte riktigt okej.